85% av alla icke-binära transpersoner blir felkönade nästan jämt. Jag lever helt öppet, men eftersom icke-binära könsidentiteter inte existerar i samhället så har jag till exempel fel juridiskt kön. Men får anta att jag är ett kön som jag inte är. Transpersoner som inte blir felkönade mår bättre än andra. Det är ett tecken på hur samhällets okunskap hänger ihop med psykisk ohälsa.